väldigt märkligt. Det är ju möten som har pågått i flera år. Och det innebär ju då att regeringen tillsammans med de borgerliga partierna har fört både er i massmedia och väljarna bakom ljuset. Man har avgjort frågor i hemliga möten som alla andra trodde avgjordes i öppna möten i riksdagens EU-nämnd som man kunde följa och granska. Vad kan de här mötena få för konsekvenser? Det är klart att det gör ju att riksdagens kontroll över EU-politiken minskar, men framförallt är det ju väljarnas insyn som minskar. Hela tanken med att ha de här öppna mötena i riksdagen, det är att väljarna ska kunna se vem som säger vad. De ska kunna avgöra hur man röstar, vem man ställer till ansvar. Men när man flyttar det här till en hemlig struktur som sannolikt har avgörande inflytande över svensk EU-politik, då går man ifrån hela poängen med den här öppna granskningen och redovisningen av vad man säger och tycker. Mm. Och varför är det viktigt för Vänsterpartiet att vara inbjuden till möten som det här? Jag tänker, oavsett om det hade varit ett öppet eller stängt möte, varför är det viktigt för Vänsterpartiet att sitta med, så att säga? Alltså, i min värld är det viktigaste öppenheten, att man står för det man gör. Har man ett politiskt samarbete med andra, och det kan man ha, då ska man säga det. Då ska man stå för det. Då ska man förklara det för väljarna. Det tycker jag är det stora problemet med den här konstruktionen. Annars är det någonting som man smusslar med om man tar väljarna bakom ljuset. Mm. Löfvens statssekreterare Hans Dahlgren, han har ju pratat med Ekot, eller han har lämnat en skriftlig kommentar, ska jag säga, och då säger han bland annat att det finns inget odemokratiskt i dessa möten. Det har inte rört sig om några förhandlingar, utan de förs ju i EU-nämnden. Det har endast handlat om information. Vad säger du om hans kommentar? Ja, vi vet ju inte vad som har sagts på de här mötena, så vi har ingen möjlighet att kontrollera om det som Stefan Löfvens utsände säger är riktigt. Och det är också så tydligt här att han inte vill kännas vid att det här har varit systematiskt under flera års tid. Det här är en sorts hemlig klubb som avgörande inflytande över svensk EU-politik. Så att jag tycker att regeringen mörkar lite där kanske. Mm. Avslutningsvis då, vad borde Stefan Löfven göra i nuläget, tycker du? Ja, det viktigaste är att han förklarar sig, att han som statsminister tar ansvar för det här, berättar vad har man gjort på de här mötena. Och en absolut nyckelfråga där, det är, har den svenska positionen i EU förändrats efter de här diskussionerna på mötena? I sånt fall har ju de förhandlingar som skulle avgjorts i riksdagen flyttas någon annanstans till en hemlig klubb, och det vore ganska allvarligt.